Jag pratar om rysk. En rysk maträtt. Maträtten heter porstigi. Porstigi. P-U-R-S-T-G. Porstigi. Det är på svenska. Rödbetssoppa. Om ni vill se texten, det står, här står det. Om ni ser P U R S, vad fan det står. Ni ser hur fan uttalas det, Ryssland eller Estland, Lettland, Litauen. Ni kan ryska med. Porstigi, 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 por, por, por. Det är inte por. P U R, det är por. Det är inte som por. Det här är korv. Nej, rödbetor. Porstigi. Porstig. Porstig. Porstig heter det, ja. Porstig. P-U-R, det är por. S-T-G, stig. Porstig. Hur talar jag det? Ja, haha.